Klart för röstning, ja för att godkänna, nej för att förkasta. Centerpartiet, vi vill hålla ihop alliansen. Vi har sagt tydligt att vi vill ju ha ett maktskifte. Och nu tycker jag det är viktigt att Stefan Löfven avgår. Jag tror Jesus mättade 5000 personer med 5 bröd och 2 fiskar. Men Stefan Löfven, du är ju inte Jesus. Du har gång på gång sagt att det har varit otänkbart för dig att släppa fram Stefan Löfven som statsminister. Varför ska de tro på dig i framtiden? Jag ska svara. Keep on dreaming. Vi ses alla imorgon. Vi ska vänster. Alltså jag vill samarbeta med alliansen. Jag vill att vi på måndag bildar regering. Vänster. Låt mig vara glasklar på den punkten. Vi ska vänster. Liberalerna kommer inte att ingå i en S-led regering. Vänster. Alltså vill man ha en förändring på riktigt, så rösta inte på någon av de här. Vi har fattat beslut om att trycka gult. Vi har fattat beslut om att trycka gult. Vi har fattat beslut. Vi har fattat beslut om att trycka gult. Om att trycka gult. Vi har fattat beslut. Vi har fattat beslut om att trycka gult. Men det måste vara någon logik i detta. Nej.